1-1 och det är bra! Det är riktigt bra! John Ovoeri ökar på till 3-1 för Häcken. Det kommer Ovoeri i en väldig fart. Ovoeri gör 2-1 Häcken! Ovoeri får friläge. Ovoeri gör mål! Den här gången är Ovoeri inte offside. Löpduell utmanar Bindelöf. Går att attackera rakt på mål. Söker upp en fri yta. Det är 1-0 Häcken! Den här bollen och titta, det är bara att rulla in den för Ovoeri och det är kvitterat. Bort ur delen Ovoeri. Här har Ovoeri upp ett mål och det är kvitterat. Och så kommer Ovoeri och så kan han rulla in 3-1. Häcken kan ställa om, Alexander Fanerud har med sig Ovoeri, passningen är perfekt. Ovoeri gör vad då? Jo, han gör mål! Häcken har vänt om det läget till ledning. Ovoeri i målskytt. Söker han skottet i mål! Vilken mål av Ovoeri! Det är reducerat till 1-2. Han gör det helt på egen hand. Inhopparen John Ovoeri. 10:e målet för säsongen. Och som han gör det. Den delen. I bortre delen är det mål! Och det är Ovoeri som gör sitt 11:e mål. För sitt 12:e mål den här säsongen. Ovoeri gör det hur bekvämt som helst. Ovoeri och det är 1-1 och det är ett mäktigt fotbollsmål. Han är i en strålande målform. Det är bra, här kommer Häcken i bra läge nu. Kan det ringa på nytt? Ja, det gör han, mål nummer 14. John Ovoeri. Ovoeri i mitten. Här har han den i läge för mål nummer 15 från nära håll. Och just nu är skytteligaledare John Ovoeri. Mera fanen ut, mera Häcken styrningen. Ja, där är mål igen! Mohamed Ovoeri. Ovoeri i läge för mål. Vilket mål han gör! Det är 7-0 John Ovoeri. 4 raka mål!